föreläsning om genusperspektiv på ledarskap som bygger på kapitel 15 i Jackels bok från 2009 samt en artikel av Billing och Alveson från 2000. Jackel väljer att lyfta fram att jämlikhet handlar om att kvinnor och män ska behandlas lika och att både kvinnliga och manliga egenskaper ska värderas lika. Och i länder med hög jämlikhet, till exempel Sverige, där har kvinnliga och manliga ledare en större handlingsmöjlighet. Och i de kulturerna så finns det helt enkelt färre föreställningar om hur en kvinnlig respektive manlig ledare bör arbeta. Det ni kan fundera på själva, det är ju huruvida det här är sant och i vilken utsträckning de här föreställningarna finns i vårt land. Jackels poäng är också att kulturen påverkar två saker, dels valet av ledare och dels vilken typ av ledarskap som uppmuntras och bedrivs. Så i kapitel 15 så lyfts det faktum att kulturen spelar roll fram och analyseras. Så det är väl någonting ni kan ta med er från den här föreläsningen, att situationen påverkar ledarskapet. Och i maskulina kulturer då, där manliga ledarskapsdrag värderas högt, där riskerar kvinnliga ledarskapsdrag att ha lägre status, och ledare som uppvisar sådana drag, de uppfattas som svaga och ineffektiva. Och ytterligare, eller här kan ni också fundera i vilken utsträckning det här förekommer här hemma i Sverige. Ledarskapsforskningen har under de senaste åren visat allt större intresse för skillnader mellan kvinnor och mäns ledarstilar, orsaker till varför ojämlika förhållanden förekommer och varför de reproduceras. Det har blivit allt vanligare att forskare anlägger ett genusperspektiv på ledarskapsforskning inom detta forskningsfält, så att säga. Diskriminering, vad är det då? Ja, det handlar ju helt enkelt om det faktum att det är uppenbart färre kvinnliga ledare än manliga ledare. Speciellt på de högre positionerna i de allra flesta organisationer. Det finns också en stereotyp uppfattning om att män är bättre att leda. Visserligen var den här uppfattningen kanske starkare förr för 100 år sedan, men den finns kvar. Och den trista uppfattningen baseras då på ett antagande om att kvinnor och män har olika ledarskapsdrag, traits. Jackel kontrar då och kommer med ett motargument och säger att det finns inga empiriska bevis. Det finns alltså ingen forskning som stöttar den här uppfattningen att män är bättre kvalificerade för att leda. Och han lyfter också fram det faktum att de lagar som finns för att förhindra diskriminering i USA, Storbritannien, Frankrike, Tyskland, England, Sverige och övriga Europa bygger på en allmänt accepterad tes om att kvinnor och män är lika lämpade att leda. Och han säger att de här stereotypa uppfattningarna i samhället, de förändras visserligen, men det går långsamt. Det finns flera orsaker till varför den här diskrimineringen reproduceras. Det finns stereotypa uppfattningar i samhället. Det finns få möjligheter för kvinnor att testa ledarskap. Det ställs medvetet och omedvetet större krav på kvinnliga ledare. Kvinnor utestängs från nätverk. Det är en brist på mentorer för kvinnliga ledare. Det är svårt för kvinnor att kombinera hem och arbete. Brist på initiativ och stöd från ledningen för kvinnliga ledare. Ledningen befordrar personer som liknar redan etablerade ledare. Det vill säga systemet reproduceras. Manliga chefer ersätts av nya manliga chefer. Och det finns män som stoppar eller försöker stoppa kvinnor från att klättra i organisationerna. Förändringar. Ja, Jackel nämner här på sidan 467 och framåt att rent allmänt så kräver ledarskap en förmåga att handskas med folk, bygga nätverk och skapa förtroende. Och detta är egenskaper som traditionellt sett har tillskrivits kvinnliga ledare. Och dessa egenskaper har under de senaste decennierna blivit allt viktigare. Dessutom så förändras uppfattningen om vad som kännetecknar en bra ledare över tid. Och förväntningar på ledare kommer i allt mindre utsträckning att handla om manligt och kvinnligt.